Sändningen presenteras av Sportbladet Play. Man får liksom... Det är defensiven som du ser är viktigast. Ja, det... Då kommer läget direkt för Broberg. Och räddning av Timfors som är nere på knä och gör en jättefin räddning på offside. Målskyttar är ute på isen. 21 i Villa, nummer 10 i Broberg. Men det finns fler i... Och där kommer en av killarna som kan visa att han kan göra mål. Och, ja, det löste det här som... Med fyra spelare mot fem stycken. Försvarande spelare Martin Karlsson skickar ut bollen. Skottet kommer och den skjuts över. Försök undvika bägge lagen, för de där brukar kunna innebära att det blir en kontring. Och nu ska vi se. Anders-Erik Anders är det som får den möjligheten med ett... Det är väl nästan till hela villalaget som står där, bortsett från Timfors. Bollen kommer in, skjuts i ruset och han får en ny chans. Och de räddar inte på mållinjen, utan bollen är inne. Och målskytten den här gången, han heter Martin Johansson. Går över kortlinjen, Jack Öven är fortfarande i besittning av bollen. Tar sig igenom 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Och det är straffslag utan Ulrik Bergman. Han har att skjuta en reducering till Broberg. Han står beredd, han höjer klubban, drar till. Och Timfors räddar den där. Vi någon spelare tar hjälp av Martin Karlsson som skickar in en boll. Och vilken räddning av Max Bergström när han skjuter med ryggen emot. Ja. En som också har hjälp ute på kanten med Nygren, söker sin central. Nygren skjuter och det är en... Är det en räddning av Timfors? Serverar Burval Jonsson. Burval Jonsson skickar in en boll på vinst och förlust in i mitten. Och Broberg-spelaren. Det är skönt att sitta högt uppe som vi gör, Ola. Åh, vilken boll! Vilken boll! Friläge Björling med Bergström. Bergström följsam och gör det omöjligt för stycken försvarare. Och bollen går ut till Martin Söderberg. Söderberg skjuter. Timfors ner och räddar. Och han vet inte ens var bollen är någonstans, Timfors. Passning och då kan det straffa sig för Villa, för Burval Jonsson in i straffområdet. Skjuter i öran och där skjuter Burval Jonsson 1-2 för Broberg. I den 78:e matchminuten, misslyckad passning. Och Broberg behåller bollen och in i straffområdet kommer Nygren och tar hjälp av sina medspelare. Burval Jonsson lyckver in en boll och ligger fri framför till Finfors. Och bollen är faktiskt i mål. Jag ser inte vem som gör det, men det är kvitterat i den 82:a matchminuten. Och kan han skapa någonting på egen hand? Ja, en riktigt bra passning. Och läget kommer och då stoppar han upp den i krysset bakom Max Bergström. 3-2 till Villa och det är Löfstedt igen, ja, det är som gör det. Ja. Är av matchen mellan Villa Lidköping och Broberg Söderhamn. Sändningen presenteras av Sportbladet Play.